Det är inget skott! Det är inget skott! Det är varmt. Det är varmt. Snor jag ditt ammo? Jag tyckte bara, fy fan vad svårt det var att träffa han då. Skjuter mot han, inget skott. I'm out of here. Thank you.
Pang! Jag sköt dig. Jag sa pang. Ja, för nära. Jag träffar. Jag ger upp! Fuck! Jag har inte något ammo kvar överhuvudtaget. Tänkte ta Morgan med pistolen. Så jag vet inte. Jag var helt säker att jag skulle träffa ifall jag hade ammo, sen så pang. Sköt ni mig? Tung.